Till frukost när Andreas landar så bjuds det på 4 stycken elefanter. Chang då, som det heter på thai. Ett fint litet fyrpack. En stadig frukost. Man får inte glömma sina vitaminer och mineraler. Som kommer här i 9% Strong Zero. Som är då 6 stycken skivor med grapefruit. Så han har en stadig foundation att stå på under sin första dag i Bangkok. Godmorgon. Idag så ska jag hämta Andreas på flygplatsen. Han landar om 1,5 timme ungefär. Vi kommer att ta en bil ut. Använder alltså en grab, kallas det för. Jag har haft mina solida 6 timmar sömn. Så jag är utvilad, frisk, redo att vara host. Kanske Andreas har haft en lite lång flygresa. Det är så när man flyger halva världen runt. Men det ska bli riktigt kul och spännande. Let's go. Ska vi se om Andreas har anlänt än. Jag sa till honom att när han kommer ut från exiten och går till höger och bara fortsätter rakt fram. Sitter en tjock kines där borta. Men jag tror jag går bort och ser om jag kan möta han på vägen. Han är försenad. De har väl dodgat missiler för att komma hit. Och med ett stängt ryskt luftrum. Han säljer öl. Jag går och sätter mig. Mannen har landat. 20 minuter sent. Ska vi se, kan det vara en smygandes herre här. Det är kanske glad om vi hittar filmen. Så vi kan hitta. Ja, det är det.